släta där fram så att inte de där skruvarna syns. Titta, där kan man få henne att skämmas genom att lyfta bak delen. Och så det där foten hänger inte med. Oj, siktigt! Sorry, jag måste bara hitta ställen så jag kan hålla med. I'm right behind you. Okej. Okej, stanna där lite, Nanna. Det här var en ganska fin komposition. Så, stopp där. Lite mer vrid nosen mot andra hållet, tänkte jag. Men